Jag vill gärna berätta lite grann, eller ganska mycket, om hur Gud mötte mig. Därför att jag var väldigt i konflikt med mina föräldrars tro i ett skede. Och jag gick en helt motsatt väg. Men de upphörde inte i sin förbön. Och det påverkade mig och mitt liv alldeles oerhört starkt. Och många andra, jag växte upp, jag menar jag är född i USA och uppvuxen i Finland och senare i Örebro. Och sen var det ju så här med de här pastorsfamiljerna att vi flyttade hit och dit och fanns nästan överallt. Men på något sätt så tog Gud hand om oss. Och jag tillsammans med mina syskon var med om en period i Örebro när en som hette Lars-Erik Jansson startade en sånggrupp som kallades för Sjuan och bestod av ungdom. Och de fick förtroendet att börja sända sång- och musikprogram över Sveriges Radio och hade nästan hela nationen som lyssnade på söndagarna. Men en hemlighet var att den här gruppen, och det var ju 400-500 ungdomar, samlades till bön varje, om det var tisdags- eller onsdagsmorgon. Och det var bön till Gud i flera timmar. Och många av de här ungdomarna, de blev företagsledare. En del blev mycket framgångsrika. Och andra blev missionärer, evangelister. Och det var på något sätt grogrunden till en folkrörelse, en väckelserörelse som berörde hela Sverige. Och senare in på 1950-talet. Och där fanns jag med. Och där mötte jag Jesus på ett mycket påtagligt sätt. Och jag blev söndagsskollärare och började förstå mer och mer att jag ska nog bli predikant. Men sen var det ju så här att min far, han hade en mycket låg lön utav den församling där han fanns med. Och jag kommer ihåg att han hade några hundralappar i lön. Sen försökte han dryga ut det där och då skrev han en bok om väckelserörelsen i Hälsingland, och den fick stor spridning. Och då fick de ledande i styrelsen i församlingen veta att han hade låtit sälja en bok om väckelsen i Hälsingland. Och då sammankallade de styrelsen, som då kallades äldstebröder, och så talade de om för min pappa: nu måste vi göra avdrag på din lön. Förmodligen har du fått ett arvode för att du har skrivit en bok. Och pappa Tage, han hade egentligen gått upp klockan 4 på morgnarna och skrivit boken innan han sen klädde sig och gick ut och predikade. Och du vet, de här predikanterna då på den tiden, de jobbade heltid. Nåväl, det var andra regler då än nu för tiden med ordnade arbetstider, tid för semestrar och alla möjliga förmåner. Men jag blev en evangelist,
Men det blev jag egentligen innan jag blev titulerad som sådan. För redan när jag bara var 12 år så tänkte jag, jag måste ju, man vet aldrig när Jesus kommer tillbaka, så jag måste hinna med åtminstone uträtta någonting. Och det första jag gjorde, det var att gå till det här bokförlaget Evangelipress. Och de tryckte just då upp en bok som fick stor spridning, som hade som titel Jag sökte en fristad, och skildrade en judisk familj som skulle skickas till Auschwitz därför att Hitler krävde det, att alla judar skulle samlas i Tyskland, och där skulle de ju då bli avrättade. Men så skrevs det en bok för att rädda judarna, stödja judarna. Och jag fick förtroendet att sälja den boken. Så jag sålde boken på Örebros gator, och jag ropade ut och fick många som köpte. Och det var min första evangelistgärning. Men sen är det klart, pappa Tage hade mycket låg lön. Och sen blev han sjuk, döende i cancer. Och det fanns ingen sjukförsäkring. Han hade ingen lön. Och då fick vi barn, vi fick avsluta våra studier och söka arbete. Och jag jobbade som expressbud i Stockholm och cyklade runt. Och på kvällarna jobbade jag på en kemtvätt. Och sen i helgerna så sålde jag böcker. Och så lämnade jag pengarna hemma. Och så klarade jag av vår existens. Och mina syskon gjorde på liknande sätt. Det var så man kämpade för att överleva under den där perioden när vi var mycket unga. Och så var jag söndagsskollärare på söndagarna. Och då hade jag läst på i Nya testamentet om händelserna kring Jesus. Och sen åkte jag till Ängby utanför Stockholm och samlade barn. Och där hade jag söndagsskola, och barn samlades. Och på det sättet så började min enkla evangelistgärning. Men min pappa sa till mig, när han en dag tittade på oss barn, han upplevde Kjell, min äldre bror, han var en kommande predikant. Han var en bibellärare. Men sen sa min far till mig, Stanley, jag tror aldrig du blir någon predikant. Du kan vara en arbetare i Guds rike. Och jag tog emot det där och tänkte, ja, men då får jag bli det då. Och så får jag göra så gott jag kan. Och det blev min roll. Men jag får inte glömma att nämna om en skola jag fick gå i. Och det var ju upplevelsen av kriget i Finland. Då fick jag lära mig hur bön fungerar. Därför att min mor, hon bad till Gud. Och sen upplevde vi ju hur sirenerna ljöd, bomberna föll, ryska bombplan passerade över området där vi bodde. Och vår räddning var att be till Gud. Och varenda söndag så var det parentation över några som hade blivit dödade framme vid fronten. Men andra tackade Gud som hade klarat sig. Men ingen ifrågasatte att Gud kunde vara med, både att ta hem den som blev dödad och bevara den som hade en ny uppgift att gå vidare i.
Så fostrades jag. Låt mig berätta ändå mer personligt. I Stockholm så träffades min bror Kjell och en god vän Lars Grip och jag. Lars Grip hade ett fint jobb. Kjell hade framgång i sina studier. Han var begåvad. Jag är en enklare typ av människa. Jag hade mina jobb och var med. Men vi möttes nästan varje dag till att bedja ungefär ett par timmar var vi i bön hemma hos Lars Grip. Och vi bad om att få bli ledda av Gud och att han skulle leda oss in i uppgifter inför vår framtid. Och vi var tonåringar. Men det tändes en eld. Och det kom med sen fler och fler. Och det var många tonåringar som då blev gripna av Gud. Och hittade sina uppgifter. Många blev evangelister. Andra blev så småningom företagsledare. Några hade stora framgångar inom näringslivet. Och jag vet om en av dem, Gunnar J. Olsson, med stora framgångar i sina projekt som företagsledare. Och han är bara ett exempel. Och det var läkare och det var sjuksköterskor. Alltså, det vi var med om, det var inte bara någon flummig andlighet, utan det var en fantastisk gudsnärvaro med vägledning och praktisk hjälp in i olika arbetsområden. Och på tal om det så blev det ganska snart en idé jag hade. Att det var nämligen så här, att för att klara min evangelistekonomi så kommer jag ihåg att det var en företagsledare som sa: Stanley, jag har tänkt på att försöka hjälpa dig, så att jag har ju ett företag och det är en fabrik och du skulle kunna få jobba där några timmar varje dag. Och om du gör det, då ska du få bra betalt. Och sen ska jag hjälpa dig på det sättet att när du har gudstjänst på söndagarna, då kommer jag stå på knä i den här lokalen in till kyrkan. Och då kommer jag be för dig om du ber för mig. Och han hade ett framgångsrikt företag. Så han tog ansvar både för att ge mig en vettig lön och bedja för mig när jag skulle predika. Och det här var i Kumla och kyrkan blev fullsatt med folk och många människor kom till personlig tro. Och på det här sättet formades vi under den här perioden. Men sen kom jag ju ut som evangelist och tillsammans med Lars Grip och min bror. Vi började i Sollefteå. Och det var inte så mycket folk som kom till kyrkan i Sollefteå. Så då sa vi, men vad gör vi nu då? Det är ju mest troende kristna och pensionärer som kommer. Och de har väl hört det här förr. Så vi pratade och vi funderade och vi bad till Gud. Och så fick jag en idé. Och det var den gången som Nerikes Allehanda var det väl. Nej, det var en annan tidning. De skrev om mig och kallade mig för mannen med idén. För då tänkte jag att
om ingen kommer till kyrkan, då går vi ut till folket. Och sen gjorde vi på det här sättet, och det blev faktiskt en idé, att vi gick ut i Sollefteå och till grannkommunerna, och så knackade vi dörr. Och så sa vi att vi har gudstjänst på söndag i kyrkan, och så hade vi traktater. Till att börja med hade vi inte råd att trycka upp några böcker, men alla fick ett litet flygblad som förklarade vad tro på Gud innebär och vad det betyder att bli en kristen. Och så sa vi, ni måste komma till kyrkan, till Philadelphia på söndag. Och så hade vi en härlig ungdomsskara som sjöng. Och jag ledde med att dirigera. Och så hade vi kyrkan fylld. Och på den tiden var pastorn, han var blind och hette E.A. Söderqvist. Och människor kom, och jag kommer ihåg att det var, jag ska inte överdriva, men det var en vinter, åtminstone ett 50-tal unga människor kom till personlig kristen tro. Och vi fick öppna dopgraven, och pengar strömmade in, och vi kunde skicka ut till missionsändamål. Och det var så där det började. Det var liksom hela min poäng med att vara evangelist. Och när jag höll på med det där, så gick jag förbi en bokhandel en dag. Och då såg jag en boktitel, Hur man blir en bra försäljare, utav en författare som heter Frank Betcher, översatt till svenska. Och jag läste boken om försäljningsteknik. Och då fick jag lära mig ännu mer. Och tänkte, ska man bli en bra evangelist, då ska man göra som säljare som säljer bra. Och så fick jag ungdomarna i Sollefteå och sen i Sundsvall att bli bra försäljare. Och de började med att sälja dammsugare och alla möjliga idéer. Och det gick bra för dem, de tjänade pengar, och det kom in pengar i kollekten, och församlingen växte. Och vi hade en period sen i Sundsvall med också en stark andlig framgång.